Träffar du Kim och ungarna? Du ska träffa Kim och ungarna idag. Din syster Kim och ungarna. Ja, Kim och ungarna. Ja, det är klart jag träffade dem. Jag drack te med dem, sa jag inte det? Nej. Det är klart jag träffade dem. Var du med dem? Jo, Benna började prata. Alltså verkligen, vad säger han för någonting? Sådana saker som, jag heter Ben. Sådana saker. Mamma heter mamma, sådana saker. Och lilla Betsy då? Ja, men det är väl klart att jag träffade Kim och ungarna. Varför frågade du? Trodde du att jag inte gjorde det? Nej, jag visste inte. Du sa bara att du skulle dricka te hos dem. Jag drack faktiskt te hos dem, och varför skulle jag inte göra det? Hon är min syster.